This is Tomas. He works at Sandvik. Tomas helped me get closer to my Olympic dream. Today I'm going to visit his job. It's going to be fun. Välkommen. Tack. Vad kul att du kunde komma och kolla. Ja. Följ med mig, ska jag visa lite vad jag gör på jobbet. Ja. The first thing I wanted to show you that was the work we're doing to save the Vasa ship. Här är en modell av Vasaskeppet. Har du sett det i verkligheten? Nej. Man märker att träet, eken, håller på att förstöras. Och det beror på de gamla bultförbanden. Vad är bultförband för något? Det är den här typen av stora skruvar som håller ihop skeppet. Nu hjälper Sandvik Vasamuseet att byta ut 5000 sådana här bultförband. Då räknar man med att det här skeppet ska kunna klara sig 100 år till. Och nu när man har bytt ut hälften av de här 5000 förbanden så har skeppet blivit motsvarande en elefant lättare. Jag tycker det var intressant. För jag är intresserad av saker från förr i tiden och så. Här ska du se. Vet du vad bränsleceller är? Nej. En bränslecell är ungefär som ett batteri. Men den är bättre än en batteri, för man kan tanka den. Och man brukar tanka bränsleceller med vätgas. Tänk dig bilar som bara släpper ut vatten. Det är inte så dumt. Vi gör materialet som finns inne i bränslecellerna. Och vi har ett system för att göra sånt här material i stora mängder. Så att bränslecellerna ska bli billiga. Det här med bränsleceller är lite för krångligt för mig att förstå. I think she got the message. Det här är en metalltråd som vi tillverkar på Sandvik. Den där är inte gjord av stål, utan av platina. Tjockleken på en sån tråd är mycket, mycket mindre än ett hårstrå. Det finns människor som har en sjukdom som kallas för Parkinson. De skakar på det här sättet med händerna. För att slippa det så har man tagit fram en uppfinning där man använder den här tråden för att styra hjärnans signaler till händerna. Jag skulle kunna visa dig en film på en Parkinson-patient när han slår av och på den apparaten. Ja, jag tror att det skulle vara att sitta och skaka så där hela dagarna. Väldigt jobbigt. Ja, jobbigt. Att få vara med Tomas och Sandvik idag, det har varit roligt. Intressant. I really enjoyed showing her what we do at Sandvik, and I hope that maybe she can work here one day.